Det är mycket, mycket waffle här i studion allmänt. Är Tottenham bättre än Pitas? Nej, Tottenham är skön. Sluta nu. Svär. Bror, Kalle Holmberg, då. Superrätt har hon sett. Ni, Kalle Holmberg, skoja, där borta Örebro, oj, oj, oj. Lät han, eller? Han gick från kyl, du vet där fiskpinnarna man hittar fryser ibland. Oh, längst in. Bakom is till med den här grejen. Han drar ut, morsan la den 6 år sedan, du vet den där. Man tog ut han där. Från Djurgården. Man la han till Örebro. Oj, oj, oj. Jag kan bara kolla hur mycket mål Kalle Holmberg har gjort i Superettan. På några få matcher. Där vi har striker. Nej, han är lång, stor, stark. Lite, lite speed i sig. Han har lite i sig. Men du vet, Djurgården, det klickade inte, bror. Kalle Holmberg, 18 matcher, 13 mål har gjort. Det är kattigt. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Från frysen, bram. Det är fint. Från frysen till det där. Många hade tappat, bror. Bern Arena, bror. 44% av alla mål. Han räddar kvar dem i Superettan. Förstår du? 44% av alla mål.